Nu har vi ju inte jag tror till eller vänster om på Sverige. Sen betyder det att ni klubb. Välkommen Elli. Ah. Nummer 2 är Maroon Krauss, Karlsson Bröd och 4 är Emmy Wass. Det bästa med älskar lämna framåt igen. Vad tråkiga ni är. Ja, men jag vill inte alltså. Jag fick ju en Dagarna.